Det är ju att berätta så detaljerat som möjligt, att vara så informativ som möjligt, att få dem att känna igen produkten, det vill säga att öppna upp sig helt enkelt. Att kunna vara transparent, jätteviktigt, oavsett bransch, produkt, att vara transparent är extremt viktigt. Så att Vilka röstar du på och vad har du för lön? det Bonjour tout le monde, on est ici avec Taimaz et avec Loungepodden. Tekrar den här kisorska Aldrinis. Och mycket trevligt att vara här idag. Härlig. Välkommen Tolga Duran. Ja, tack för inbjudan. Ja, det var jättekul. Det ska bli riktigt kul det här. Som ni som kan franska och turkiska. Stämmer, precis. Hörde att det är Tolga Duran vi har att göra med i loungen den här veckan. Och jag heter Taima Skafari. Var det rätt översättning? Ungefär. Helt rätt, helt rätt. En hjärtlig välkommande till Loungepodden. Och bara för att kort rana mig in det här avsnittet. Det här är ännu en gång då vi sitter här med vad jag kallar för månadens säljare. Och vad det innebär är att jag träffar en business developer, en marketing manager, en sales manager, en sales developer. Kalla det vad ni vill i ordalag, men det är alltid någon som gör affärer på ett eller annat sätt och gör det på ett väldigt, väldigt bra sätt med goda resultat och på spännande sätt också. Och det är verkligen det Tolga Duran gör, så jag är jätteglad av att ha honom här. Är det någon annan som ni känner som är minst lika härlig, duktig och kanske kan lite fler språk än Tolga så får ni gärna tipsa mig på. Finns det säkert. Det är inte många, men några stycken. Så kan ni tipsa mig på LinkedIn eller gå in på vår Instagram och skriva till oss där eller gå in på vår sajt. Jag kan väl börja med att säga att du är marknadsansvarig på Turkish Airlines i Stockholm, Sverige. Precis, precis. Ja. Och vi ska gå in på lite vad det innebär, vad yrket innebär och vad du gör om dagarna och lite vem du är och hur du har lärt dig alla de här språken är jag nyfiken på. Och sen hur din resa ser ut. Och du sitter här i Stockholm till vardags, eller? Det gör jag. Och stämmer det att ni är det flygbolaget som reser till flest destinationer, eller? Det stämmer faktiskt. Så att vi flyger faktiskt till över 120 länder. Vi har uppnått 122 länder internationellt. Mm. Då blir vi alltså flygbolaget som flyger till flest länder i hela världen. Du har en turkisk bakgrund? Ja, så min pappa är då alltså från Turkiet, mamma från Sverige. Pappa är då från Ankara och släkt lite här och var, men Istanbul kom han ifrån från början. Mamma jobbat på UD i många år, så att hon flyttade in till Ankara för att jobba på svenska ambassaden i Ankara. Och det var där de träffades helt enkelt. Så de gifte sig och jag och min bror föddes i och för sig i Stockholm, så vi bodde lite fram och tillbaka i Stockholm och Ankara till att börja med. Fram tills jag var 6. Så hemma var det väl mycket svenska och turkiska. Svenska med mamma, turkiska med pappa. Du lärde ju båda språken samtidigt. Ja, faktiskt. Så att mamma vägrade ju tala turkiska när vi talade turkiska med henne. Så att, men det gick väldigt bra faktiskt. Så båda var väldigt envisa om att vi skulle lära oss båda språken. Ja, det är en bra tillgång. Verkligen. Definitivt, definitivt. Så det är väldigt tacksam över idag. Att även pappa har gjort ett bra jobb att hålla igång turkiskan när vi har bott utomlands. För när jag var då ungefär 6 så skildes mamma och pappa och vi flyttade då vidare till Tanzania, jag och min bror. Och alla studier skedde då på engelska utomlands. Så 4 år var i Tanzania, en internationell skola. Sen åkte vi vidare till Marocko 4 år, en amerikansk skola. Så det var ju all undervisning på engelska. Därav blev ju då första språket egentligen engelska. Coola ställen att bo på alltså. Underbart, ja det var verkligen. Och det var ganska många år också. Precis, så att uppväxten var ju i princip i Afrika. Sen när vi väl bodde där så var det ju många resor till grannländerna och när man utforskade resterande Afrika. Tanzania var ju helt magiskt i början där. Det var ju det är väldigt intressanta människor. Kulturen i sig, gästvänliga, trevliga, fantastisk natur. Det är säkert flera lyssnare här som har varit på safari, möjligtvis i regionen där nere. Så ett underbart land med fantastiska människor
Och liknande kan jag väl säga om marokkaner också i Rabat. Men vad gjorde din mamma, jobbade på UD på de ställena då? Precis, hon jobbade på svenska ambassaden. Så det är ju en minimipost på 2 år, men maximal 4 år då. Så flyttade vi runt efter var fjärde år. Hur var en sån uppväxt? Var det kul? Kunde du uppskatta det då? Eller? Ja, som barn så är man faktiskt väldigt anpassningsbar. Så att man vänjer sig ganska snabbt. Så är det klart, det är väl alltid lite tråkigt att lämna sina bästa polare bakom sig. Men återigen, som barn så skaffar man väldigt lätt för sig att skaffa nya vänner i nya miljöer. Och faktiskt så har man nog haft fördelen att ha haft en storebror under resans gång som alltid var där och som man kunnat bråka med och tjafsa med. Så det, hur mycket äldre är han? Ja, han är 3,5-4. Så att, det har varit en fördel när man har rest runt och bytt land. Så att. När du bor utomlands, du pratar ju svenska med mamma och brorsan, misstänker jag. Ja. Men att skriva då på svenska? Ja, det var inte lika lätt. Till exempel så var det ju definitivt svårt i början i Tanzania där att skriva på engelska. Den var ju obefintlig helt enkelt. Som tur var hade jag en turkisk lärare som jag kunde faktiskt fuska med och skriva på turkiska. Tala med henne på turkiska. Men svenskan var ju tack vare mamma och så hade vi lite undervisning på svenska en gång i veckan. Men det var inte någon undervisning på svenska generellt så att, samma sak i Tanzania. Och det var väl besök hem till Stockholm, uppe i Mora, när man besökte mormor och morfar, där man höll igång svenskan. Men vilket språk tror du är bäst på nu då? Ja, alltså, ja, jag antar att du får den frågan. Ja, den är faktiskt svår. Ska jag skriva en uppsats så är det nog lite enklare på engelska. Nu har väl svenskan kommit i kapp, men turkiskan är ju såklart i full fart på grund av mitt jobb idag på Turkish Airlines. Och franskan då, den är ju skriftligt är det väl så där, men muntligt är det betydligt bättre. Och sen marokkansk arabiska är ju på en basnivå, konversationell marokkansk arabiska. Så att, ska man tala arabiska med på en klassisk arabiska är det det man ska tala för att komma överens med samtliga araber ute i världen. Men marokkaner har ju som sagt, den är väldigt marokkansk arabiska är blandat med franska och berber, så det är svårt för de andra araberna att förstå, men det är lite speciellt. Den är väldigt skön arabiska. Typ Dubai, du kan göra det förstådd i alla fall. Ja, det är korta fraser, korta meningar, så det funkar ju. Alltså, om jag kan fördjupa mig lite grann i just språken till att börja med, så är man ju mamma tar för sig, men nu i efterhand så i och med att kunna språk så har man fått fördelen att förstå sig på kulturer och det är det som har varit en stor fördel, tycker jag. Att förstå sig på olika samhällen och bakgrunder och kulturer som blir en stor fördel i dagens samhälle. Det måste vara så mycket lättare när du kan kommunicera alltså på ett helt annat sätt än liksom, även om man pratar engelska med en arab, så är det svårt att förstå liksom kontrasterna. Ja, men stämmer. Så. Men vilket ställe trivdes du mest? Ja, det är också en intressant fråga. Marokko var ju tonårsåldern där när man först blev en tonåring. Så att, då satt man igång med lite bus såklart. Så att det var ju händelserikt. Vad var det för bus? Nej, jag vet inte om man kan berätta det här. Vad kan du säga för att inte, så långt du inte får sparken? Så här, jag var väl hyfsat duktig i skolan, omtyckt av lärarna, men ändå hamnade hos rektorn lite då och då. Okej. Okay. Ja. Ja, du känns som en väldigt städad person. Liksom. Ja, vad snällt är det. Tack. Mycket snällt. Ja, jag har inte jättemycket att bedöma på. Hur gammal är du? Förresten? Jag är 33 år gammal. Ja, jag har inte 33 års erfarenhet av Tolga Duran. Men vad var det du gjorde när du hamnade hos rektorn? Nej, men det var väl... Nu har du målat in dig i det där. Ja, okej, då får du kanske berätta någonting då. Ja, jag tyckte väl inte om de som var en bully i skolan. Så jag var väl stod emot dem. Så att det var väl kanske ett annat slagsmål med dem. Okay. att, nej, men så men farligt okay. var det väl inte. Ja, men det är faktiskt. Det är faktiskt okej. Okay. Ja, man ska vara snäll och artig, så att det är väl liksom. Jag sa att du är en städ person, det vågar jag knappt säga när du har stått upp mot bullies. Nej, men jag tror inte du är ensam i världen om att ha lite slagsmål när du är ungdom. Den tiden är förbi.
Var det både mot dig och även när du såg att de var taskiga mot andra? Det var främst mot andra. Mm. Om det var mot tjejer i klassen eller andra killar som inte hade någon röst möjligtvis. Så det kändes att något var fel, så sa jag alltid emot. Till rätt ska vara rätt. Gör du det fortfarande? Ja, alltså... inte slåss. Det har vi redan konstaterat. Definitivt. Är det något som är fel så måste man lyfta frågan och faktiskt... på ett muntligt sätt kunna komma överens och försöka lösa problemet. Såklart, man kan ju alltid gå ifrån sina problem, men det tyvärr löser det inte alltid. Och helst vill man ju se till att problemet blir löst. Och det är ju en bra egenskap att ha när man förhandlar i affären då. Ja. Du, jag vet om att du har spelat fotboll tidigare och är en fotbollsnörd. Yes. Men började det redan utomlands? Ja. Jag har ju alltid spelat fotboll, både vare sig... Alla de som är tröttnat på fotbollssnack här i podden kan stänga av. Vad ska vi säga? 3 minuter, 5 minuter eller 10 minuter? Ja, vi kan öka på det här. Vi kör 7 till 10 minuter. Vi försöker hålla det kort. Nej, men jag älskar ju såklart fotboll och alltid gjort det. Jag spelade alltid i skollaget och spelade på gatan var än så jag bodde i Tanzania och Marocko. Det fanns ju inga klubbar att spela i där, så det var alltid skollaget man hamnade i och spelade mot andra skolor nationellt. Sen när jag väl kom hem till Stockholm då och bodde hemma i Danderyd, så var det inte, ja, frågade runt var kan man spela fotboll någonstans, och då var det ju DSK i division 4 som var närmast, där jag satte igång som 16-åring var det väl. Så att jo, men fotboll har jag alltid spelat och gör det fortfarande även idag. Vad spelar du idag? Idag spelar jag ett lag som heter FC San Pier d'Arenese, systerklubb till gamla Andrea Doria, som är idag i division 7, men vi har faktiskt klättrat upp till division 6 till nästa år. Det går snabbt. Det går fort, eller det har tagit några år, men äntligen. Men jag vet om att du har spelat i högre divisioner än så, men du spelade i Turkiet ett tag. Ja, så att när jag var klar med mina studier på Stockholms universitet så flyttade jag till Istanbul och körde en vända där. Jag jobbade med reklam samtidigt, men spelade då fotboll varje dag efter jobbet. Tog mina fotbollsdojor och sprang ner till arenan och körde i division 3. Och sen fick jag då möjligheten att spela i division 1 efter en säsong där. Och då var det laget som heter Kasımpaşa, gamla Isaksons gamla fotbollslag, som var i division 1. Men som tyvärr, som det brukar ske i fotboll, så skadade jag mig i knät. Slet inre sidledbandet i knät. Och ja, jag kunde ju valt att vara kvar, men kände att nej, det här var liksom dags att ta sig hem till Stockholm igen. Då lämnade jag laget, så såklart tog de upp i högsta divisionen. Så missade tåget där, men det var en fantastisk period att kunna uppleva det. Så. Men inte för att vara klyschig, men hände inte liksom allting för en anledning i slutändan? Stämmer, helt och hållet. Jag har aldrig ångrat något som jag gjort eller sådär, så att... allt händer för en anledning, helt rätt sagt. Och du spelade i division 1 för guds skull, det är inte många som har gjort det. Kunde du leva på det där då? Ja, det var ju, hade jag påbörjat den säsongen så var det ju såklart fina pengar i kontraktet där. Okay. Fotboll är väldigt stort i Turkiet med stort kärlek för fotbollen. Ni är i land med 80 miljoner människor med en stor fotbollsindustri. Och sjukt mycket pengar involverade i fotbollen där också. Ja, ja. De attraherar då världsstjärnor på alla möjliga nivåer. Så att, de har ju stora klubbar som spelar ute i Europa idag i Champions League. Så att, en attraktiv fotbollsmarknad. Men när du spelade i division 1, jobbade du samtidigt? Nej, då släppte jag faktiskt jobbet. Då var det ju full satsning på division 1 och okay. Fotbollen. Om Sverige och Turkiet möts nu då? Tufft? Mycket tufft. Jag ser att det är svårt för dig att säga. Det är lite roligt att fråga faktiskt. För att jag var på Sverige-Turkiet-matchen nu här senast på Friends var det väl. Satt på läktarplatsen med Friends and Family för svenska landslaget. Och såklart, jag är ju på det bättre laget. Eftersom det är 50-50 hos mig, så vill jag ju såklart det laget som spelade bättre skulle jag få förtjäna att vinna, och det var det laget jag hejade på. Men när Turkiet gjorde mål där, återhämtade sig, att reducerade först och främst 2-1, så reste mig upp och skrek liksom, fan, det här är ju klockrent. Liksom. Ja, skrek jag.
Så vände sig, jag vände mig om och såg att alla liksom tittade på, fan är det här för typ? Blond, blåögd, svensk som hejar på Turkiet. Vad är det som händer? Sitter på Family and Friends-läktaren liksom. Vad fan? Ja, men nu, så du... ja, för du ser ju väldigt klassisk svensk ja, ut. Det, liksom, det, så. Ja, det stämmer. jag kan förstå att det blev lite förvirring där. Ja. Men du kom ut safe and sound i alla fall. Det gjorde jag, som tur var. Som tur var. Ja, de hade förståelse för mig där. Jag frågade dig lite grann innan om du, vad du har gjort innan Turkish och sådär också. Och du har drivit en egen juice. Du var inne i juicebranschen. Ja, det här var efter några år på World Class företags. Vi drog igång en företagsförsäljning där på World Class gymkedjan. Men sen var det lite nya tider med eget bolag där jag och mina barnosvänner från sommarstället i Turkiet satt igång Found, juice-märket då, som var till att börja med ekologisk granatäpplejuice, där vi hade väldigt mycket, som sagt, god kvalitet och stor mängd av granatäpple i Turkiet. Så det tänkte vi, det här är ju fylld av antioxidanter och väldigt bra för bland annat cancerbehandling och så vidare. Det är ju inte såklart någon medicinsk prövning på det, men att det på grund av det höga halta antioxidanter så bidrar det till en bättre hälsa. Och eftersom en av mina barns polare hade då testikelcancer så var det en story som vi jobbade vidare på. Så tänkte vi, why not? Då kör vi på, sätter igång ett bolag med det här och producerar egen ekologisk juice i en fin konformad glasflaska. Och det var ju första smaken som vi satte igång med. Och då tog jag in produkten till Sverige. Importerade, lagrade, distribuerade ut i landet. Initialt med Life, hälsokostbutikerna. För att få upp lite volym såklart. Det är ju som sagt en volymprodukt. Men även att till att börja med att fick in den på hotell och restauranger av högre klass för att få en viss kvalitetsstämpel på den. Hur länge körde du det? Det var över 3 år tror jag. Vad lärde du under den tiden? Hade du gjort någonting med liksom konsumentprodukter? Nej. FMCG, Fast Moving Consumer Goods. Verkligen inte. Det var väldigt nytt. Men jäkligt lärorikt måste jag säga. Allt från, ja, det var hela processen. Starta bolag, produktion, importera, all pappersarbete, lagerhantering och distribution, försäljning. Sen skulle du marknadsföra produkten och sen så skulle du kom ut på volymer och bokföra. Och, ja, det var extremt lärorikt faktiskt. Ja. Och sen efter det så var det efter det som du... Ja, och då hade jag som sagt jobbat med mycket med varumärket och få upp varumärket i Sverige och bland annat i Europa. Vi fick in den i Benelux och Frankrike-området också. Men då var det ju en post som dök upp på Turkish Airlines. Ett jobb som de sökte som Key Account Manager. Roll på Turkish Airlines här i Sverige i Stockholm. Och då tyckte jag, eftersom jag alltid haft en ganska god relation med Turkiet och försökt bygga den här bron mellan Sverige och Turkiet i många år, så tyckte jag det här kunde vara ett bolag där man kunde tillföra och handen i handskan. Ja, det är bra uttryckt. Kände att utvecklingsmöjligheterna fanns. Och du har ju jobbat inom med försäljning och business och sånt där tidigare också. Ja, men exakt. Så försäljning, marknadsföring, reklam och den biten hade man ju koll på. Men inte flygbranschen. Men så att det var ju några som tyckte, vad fan, vem är den här killen som inte kommer från flygbranschen och ska ge sig in här och tycka till. Men min fördom säger att du var yngre än average också när du började där, eller? Det var jag. Det var jag. Så jag, nu har jag jobbat där i 5 år. Så jag var väl 27 år gammal då. Ska vi gå in på vad du gör då? Vad fasen gör du då? Vad gör förutom man? Att spela fotboll. Ja, nej, sport älskar mig. Men ni är ju sponsorer till Djurgården. Det är vi också för i år. Vi har ju under åren, vi har ju sponsrat stora topplag som Manchester United och Barcelona och haft starka brand ambassadors, så att ambassadörer inom fotbollsvärlden, men även andra idrotter som basket, Kobe Bryant, Messi, Wozniacki, vissa filmstjärnor också har vi jobbat med. I början var det Kevin Costner, nu senast var det Morgan Freeman. Men på lokal nivå då så har vi såklart också det jag har tittat på främst i Sverige är att hitta en lokal anpassad
marknadsplan och medieplan som kan tillföra för Turkish Airlines. Bara för att försöka frama in det här på bästa möjliga sätt, sen får du rätta mig om jag har fel, men stämmer det om att ni har några key account managers som jobbar väldigt nära med resebyråerna och som säljer era biljetter i förlängningen egentligen? Precis. Och sen så har ni ett marknads- och eventarbete som du fokuserar väldigt mycket på. Samarbeten med till exempel influencers, fotbollsklubbar, events och sådär som du var inne på nu. Ja, precis. Och ni supportar att bygga varumärket för de som direkt ut och säljer egentligen. Så. Ja. Så att, då är vi klara med podden. Tack och hej. Tack och hej. Vi stänger igen. Vi kan fortsätta prata fotboll nu. Ja, nej, men berätta. Ja, så vi som sagt, vi har ju ett stort team här och bra stöd från Istanbul. Vi har ju huvudkontoret i Istanbul. Det är hubben för hela Turkish Airlines. Så har vi kontor ute i världen med liknande team. Där vi har våra key accounts som jobbar främst då, som du nämnde, med resebyråerna som säljer våra biljetter. Sen har vi ju såklart en gruppavdelning som jobbar med gruppförsäljning. Ja, vi har ett corporate team, ett väldigt viktigt segment där vi har och ser en god potential att öka inom vårt affärsresenärerna som är ute och reser väldigt mycket. Så att där har vi ett team som jobbar med det. Så ni har vunnit priser för i maten, ja, också? Ja. Det ska man inte missa. Mat, nej, är viktigt. Mycket viktigt. Ni har vunnit pris för bästa lounge-mat, eller? Stämmer. Vi har ju vunnit en hel del senaste åren och varit bäst i Europa flera år i rad och vunnit bäst mat ombord i business class och i vår lounge i Istanbul. Eftersom, ja, matkulturen står ju väldigt nära den turkiska kulturen, så speglar det ju ombord våra flygplan. Vi jobbar ju med, som sagt, Dough & Co. och det är vårt cateringbolag som vi äger till 50% av. Där tillagas, när jag säger där, det är en byggnad precis bredvid flygplatsen i Istanbuls Atatürk flygplats. Och där tillagas all mat. Allt görs för hand. Det är en av anledningarna varför maten är så pass färsk och god. Så att får upp det ombord och har ju till och med en flying chef service ombord våra längre distanser, våra long haul flights. Var det en kock som är ombord? Ja. Så att, och lagar maten? Ja, tillagar resterande the finishing touch på ombord. Ja. Jag hade en gäst som heter Maria, hon är känd som Pilot Maria på Instagram, så här influencer skitstor. Ja. Känner till precis, henne? Precis. Ja. Har du samarbetat med henne någonting eller? Ja, inte än. Inte än. Maria. Tolga Maria. Trevligt att träffa oss. Nice to meet you. Förhoppningsvis så lyssnar hon på det här så kan ni hitta på någonting. Men jag skämtade ju med henne om att hon får ta med sig matlådor på ombord. Men jag visste inte om att det lagas mat ombord. Ja, och då har vi såklart, alltså, vi har 15, om inte mer, jag tror att vi är utökat till över 24 menyer nu. Man kan välja innan avresa. Så bokar du en biljett med Turkish Airlines så kan du gå in och förbeställa din meny. Mm. Då vi har vegetariska rätter, ja, alla, det är väldigt många som är allergiska. Men hon är vegan, olika, har ni veganisk? Vi har vegans, olika där rätter. Ser du Maria? Inom, at your service. Nej, men det finns väldigt många olika rätter att välja ifrån som kan förbeställas då innan ens egen flight. Men nu när vi ändå råkade toucha på det ämnet, du jobbar ju med sådana här typer av samarbeten och så. Ja. Jag såg på din Instagram att du kör massa olika resor med, åker med ett helt gäng influencers till olika destinationer och så. Ja, det är ju såklart ett sätt att marknadsföra vår produkt ihop med samarbetspartners. Där vi gör såklart även en hel del pressresor för att promota antingen då vår produkt eller en ny destination som vi öppnar upp via vår hub. Så att vi inkluderar vår lounge och fokuserar på maten eller vår produkt i sig. Men att vi har också såklart fokuserat på olika destinationer som har varit väsentliga för den svenska resenären, svenska marknaden. Så då har vi gjort en del liknande resor där vi har tagit med ett gäng och valt ut destinationer, valt ut x antal profiler för att hjälpa oss och promota destinationerna. Vi har haft ett tätt samarbete med olika influencers som har... Som till exempel? Ja, det är väl... Nu får ju du ge dem lite reklam, ja, också. Ja, det är ju schysst. Men jag kan nämna något av våra samarbeten var ju till
Zanzibar ihop med Shimi, ett glasögonvarumärke som är hyfsat nystartat, som också är duktig inom influencer marketing. Där vi valde Zanzibar som en av våra nya destinationer då, 2017. Och då vi åkte ner med Kenza, Bianca Ingrosso, Janne Deler och flertal andra influencers för att promota just vår produkt och destinationen i sig. Vilket var väldigt lyckat. Så att välja ut olika profiler som är starka inom sin plattform, om det var YouTube för Janne Deler eller om det var Instagram för Bianca Ingrosso eller för Kenzas blogg och så vidare. Så att vi hade ett samarbete där med Shimi då, som var en av våra huvudpartners. Mm. Sen har vi gjort flertal andra samarbeten med Sony Music och Metro Mode och andra profiler som har varit lite pinpointade. Så hur går det till då, sån här grejer? Ni lägger en strategi så här, vi vill det här och det här och det här. Ja, precis. Vi tittar ju på våra framtida flighter, historik inom resenärer som kanske har ökat eller minskat, eller där vi jobbar lite, behöver jobba starkare för mot en viss destination. Nu till exempel har vi en ny flygplats på gång, så då har vi kikar vi på att ta ner ett gäng vare sig press eller influencers för att promota den produkten. Men hur börjar du då? Bara hör du av dig till x antal personer som passar in i det segmentet? Några av dessa influencers är man ju bekant med via andra gemensamma vänner, så att jag har ju god kontakt med vissa utav dem, och vissa har ju kontakt med partners och andra bolag som vi jobbar med. Om det skulle vara Klarna eller andra samarbeten som vi har haft i form av Sony Music eller Metro Mode eller Fokus, affärstidningen. Så det är ju olika plattformar, mediala plattformar som vi jobbar med, där vi tittar på målgrupp, vilka följare de har, skulle det passa in i planen i att promota just den destinationen och den produkten. Så att är det en business class produkt vi vill promota, så vi vill ju gärna ha en profil som har en köpstarkare målgrupp, som har den potentialen att köpa business class biljetter. Mm. För som tur är så fyller vi ekonomiklasskabinen hyfsat väl. Men det är business class kabinen vi behöver öka lite på. Det är sjukt intressant, för jag misstänker att det behövs en nära relation då med key account managersarna också, att den här destinationen ser vi att vi behöver öka på. Ja. Vad ska vi göra för åtgärder där? Och sen så har de kampanjer tillsammans med återförsäljarna då också. Ja, precis. Vi sätter ju våra kampanjer när det är pris och produkt, så att vi har ju våra promotionperioder där vi behöver öka för en viss destination. Då har vi en revenue management i Istanbul som stöttar oss även med all info och data, så de förser oss med det. Så vi kan gå in i en djupare analys för att se vad vi behöver förstärka oss med. Det är ju en del av vår produkt. Mm. Och sen när ni tänker den här kampanjen ska vi köra nu till den här destinationen. Ja. Vad som är lyckat och vad som inte är lyckat, hur mäter ni det? Ja, det är en bra fråga. Vi har ju liksom lite olika plattformar att jobba med. Det vill säga, har vi då en kampanj ihop med Klarna där vi ska promota deras nya app i Istanbul, så har vi då en promocode som vi delar ut till deras medlemmar, och där vi kan mäta då hur många som köper de här biljetterna under den här perioden. Så vi har en köpperiod, ticketing period, så har vi då en resperiod. Och där kan vi då se hur många köpte biljetter och det sker under den här perioden. Så det är en promokampanj där vi har nu en ny hemsida för att ha dessa samarbeten med promokoder. Och det är ju för att mäta lite mer försäljning. Sen har vi ju såklart olika varumärkesbyggande strategier för att öka kännedom om varumärket. Till exempel, du har ju rest till Istanbul med Turkish Airlines tidigare, men sen finns det ju många som inte har gjort det. Eller de som känner igen produkten men behöver känna och klämma produkten, att helt enkelt åka med produkten och få mer inside info och input om själva produkten och veta mer i detalj vilka vi är. Och då är det väldigt viktigt, tycker jag, att det är en tredje part som berättar vår story, att det inte är vi, att det inte är jag som jobbar på Turkish Airlines säger att det är jag, vi har bäst mat, vi är duktiga på business class och ditan och datan, att det är
det är du som resenär som får berätta storyn. Väldigt viktigt. Och berätta varför du tycker det är viktigt. Ja, men det är som sagt credibility. Oerhört viktigt att en tredje part berättar. Mm. Och vi i Sverige är ju vi är ganska försiktiga med att ge oss på nya produkter och saker och ting som är beprövade. Men har man någon god vän, familjevän, en relation till någon som har prövat produkten, så är det ju mycket mer, det är mycket enklare att testa på den produkten. Ja, men det kan ju för vissa som kanske hör det låta självklart, men ändå är det många företag som inte jobbar på det sättet. Nej, precis. Ett annat exempel var ju då när vi åkte ner till Istanbul med Plura kök. Produktion som skedde i 5 veckor i Istanbul. Och en annan, Sveriges mästerkock, som vi åkte ner med till Istanbul. Ja, men då gäller det att Leif Mannström och Misha Billing och Marcus Aujalay berättar att fan, ja, det här var ju en ganska trevlig resa. Så du kan ju inte såklart tvinga dem att berätta det. men du får ju liksom se till att de får en trevlig upplevelse och hoppas på en trevlig färd och god mat ombord, vilket vi tror på. Jag tror det var Per Schlingman som var här. Vi pratade om hur man får inspirera någon annan att berätta din story. Jag tänker mig rent konkret, alltså i försäljningssammanhang då är det ganska stora avtal som ska ske, till exempel om ni ska göra någonting med Djurgården eller tvärtom då. De träffar någon, så ska det tas upp en nivå, 2 nivåer, det ska göras klart med budgetar och allting. Hur inspirerar man den personen man har möte med att föra din story vidare på bästa möjliga sätt? Och det är det ni gör fast på en makrobasis här. Vad är det viktigaste då? Till exempel att få Misha och Mannerström att vara så glada över det här, att vilja berätta er story. Du berör en väldigt viktig punkt, Thaimas. Det är ju att berätta så detaljerat som möjligt, att vara så informativ som möjligt, att få dem att känna igen produkten, det vill säga att öppna upp sig helt enkelt. Att kunna vara transparent, jätteviktigt. Oavsett bransch, produkt, att vara transparent är extremt viktigt. Så att det, vilka det... röstar du på och vad har du för lön? Det vet du. Är det över eller under 1 miljon? Jag var tvungen att sätta dig på potten här. Jag skämtar bara med dig, förlåt. Men jag tyckte det var lite kul att bryta av det. Jag är så jävla dålig. Ja, nej, men det där var verkligen på riktigt nu. Tillbaka till seriositeten, så var det jäkligt bra tips. Transparens och vara så öppen som möjligt, att visa alla korten. För definitivt. Det bygger lojalitet å andra sidan, eller hur? Mycket viktigt. Och det bidrar till långsiktiga relationer och affärer. Mm. Men hur gick till exempel det samarbetet till med, låt säga, Sveriges mästerkock då? Ni ska ta dit en hel produktion till Turkiet. Ja. Börjar du eller dem eller ni eller vem? Lite gott och blandat. Vi har ju det är produktionsbolagen som även har, till exempel om vi har en produktionsbolag som har ett corporate avtal, har vi redan kontakt med och frågar dem, vi har ett speciellt case här, ett projekt som skulle kunna vara intressant för er, som de pitchar, och eller ja, drar iväg ett sms om man känner varandra väl. Så här finns det något som kan vara intressant för er. Ja. Och kikar vi då på möjligheterna med att vi, just i det fallet så var det ju turkiska turistministeriet, alltså kultur- och turistministeriet, som stöttade projektet med själva markarrangemanget och en del av boendet såklart. Så då tar man in då en tredje part i själva samarbetet, får ju så mycket bättre stöd samt spridning. Och det har varit en viktig del av mitt arbete att verkligen dela med sig av ett projekt och inkludera en tredje part. Öka kännedom, plattformarna, men även att få stöd, att det blir en win-win för samtliga. Så i det fallet då var det ju att alla kunde dela på kostnaderna, där vi täckte flygkostnaderna, även om det är gratisbiljetter ombord, economy class, business class och så vidare, fribiljetter som vi även också då betalar för, miljöskatten och andra skatter som tillkommer, som vi står för, och sen täcker då turistbyrån markarrangemanget och boendet och den biten. Det där var också en intressant grej du sa, att kultur- och
turistministeriet, ja, turkiska va? Stämmer. Som då vill öka eller vill öka turismen. Till Turkiet, till landet, till Istanbul. Ja. Och de har ju en pott pengar för att bidra för marknadsföringsbiten. Och det är ju samma för olika andra turistbyråer ute i världen som vi har ett väldigt tätt samarbete med. Mm. Där vi såklart bidrar med till antal resenärerna som flyger in till landet då, att vi får ett stöd då från kultur- och turismministerier ute i världen. Sjukt bra grej att veta, för det, jag jobbade på ett jobb tidigare där vi gjorde en grej med Emirates, mm, och de tog in Dubais turistråd, mm, och det är inte någonting vi tänkte på först och främst, att de skulle vara intresserade av att vara med och vara en del av samarbetet. Men det är ett bra tips för de som lyssnar då, att det finns turistråd där ute som, oavsett om det är någon entreprenör som kanske har någonting med liksom FMCG-produkter, mm, och sånt där som kan vara intressant för ett land eller så. Nej, men exakt, mycket bra tips. Gör det, kika på det. Kika på vilka turistbyråer som finns här i landet. Vad händer nu då? Är det någonting på gång? Ja, golfsäsongen är över. Man har ju slutat spela golf nu. Så att nu är det personligen är det inomhussäsongen som drar igång fotbollen. Men akta hälsenor för guds skull. Du har många grejer på gång när det gäller sport och sådär. Du gillar skidåkning också. Jag älskar skidåkning. Vi har åkt mycket skidor inom åren och varje år åker vi faktiskt iväg med familjen och försöker samlas. Du har en bakgrund i Mora också, det får man inte glömma bort. Ja, ja. Nej, men där uppe i Mora så har vi släktingar som jag nämnde och åkt betydligt mer skidor än vad vi har gjort. Mm. Och det är Jon och Hans Olsson. Okay. Det är ju sysslingar till mig som har lyckats väldigt väl inom sporten. När vi bodde i Afrika så var det inte så mycket skidor, så vi fick inte utvecklas lika bra. Men jag fattar. Fick brottas med lite lejon och apor. Och, nej, men. Hade du slagit dem på fingrarna annars, eller? Ja, exakt. Nej, vad fan. De är ju en helt annan liga. Ja. Men ska vi köra några snabba frågor? Vad tror du om det? Why not? Är du redo? Vamos. Du pratar ju ungefär 75 språk. Eller var det 78? Förlåt. Jättesnällt av dig. Ja. Nej. Om du skulle svära, vilket språk skulle du helst göra det på? Turkiska. Om du skulle få resa till en sista destination någonsin nu, du får inte resa någon annanstans förutom Stockholm. Oof, runt omkring. Den är svår. Den är riktigt svår. Vad fan tar man? Galapagosöarna eller vad tar man? Jag älskar ju Sydamerika också. Den är svår. Alltså. Vart den några gånger, men du vill ha en destination. Där fick han det sagt också. en destination. Och back to the roots, back to Africa. Okej. Vilket av ställena? Det är ganska stort det, har jag hört. Ja, ja. Nej, men Tanzania. Favorit turkiska huvudrätt? Mante. Turkish ravioli. Det är så himla gott. Det har ju lite turkisk yoghurt, mm, och lite örter, lite turkisk chili, mynta, en fin liten olja på toppen där, men just små ravioli-varianter om du kan tänka mig, lite köttfärs inbakat för hand. Magiskt gott. Fy fan vad gott. Finns det i era lounger? Det gör det. Ja. Färskt. Då leder det oss till nästa matfråga. Köttbullar. Är det svenskt eller turkiskt? Det är en mycket bra fråga. Naja, ni som vet, ni som vet, både dolman och köttbullarna kommer ju från Turkiet. Köften. Det var inga frågetecken på det. Nej, om ni läser er historik och historieböckerna och gör en liten undersökning så ser ni att det kommer från Turkiet. Men det är fan gott med svenska köttbullar. Det är två helt olika rätter idag, men leta upp ursprungen. Jimmy Åkesson är nästa gäst här. Jag ska fråga honom samma sak. Gör det. Lycka till. Misstänker ett annorlunda svar. På turkiska svär du helst. På vilket språk skulle du vilja säga jag älskar dig? Franska. Nej, det var too cheesy. Ja, det beror inte på vem man talar med såklart. Om vi säger så här då. Vi tar alla länderna du har bott i för att försöka avrunda det här på ett snyggt sätt. Vad får man inte missa i respektive land? Vi tar Frankrike. Nej, du har inte bott i Frankrike. Ja. Alla språken du kan då? Du kan franska. Vad ska man inte missa i Frankrike? Ja, i Frankrike, det är ett fantastiskt land. Alperna går ju inte att missa i den regionen. Mm. Men om vi tar Marocko. Marrakesh är en fin turistort. Men ska man vandra ut i öknen
också en fantastisk upplevelse. Så att det rekommenderar jag starkt. Mm. Uppe i bergen där kan man klättra. Och i Turkiet? Och i Turkiet måste jag faktiskt säga Bodrum. Turkiet Saint-Tropez. Fast lite lugnare, finare. God mat, bra service, billigt, nära. Fantastiskt vatten. Kristallklart vatten. Mm. Så att vill ni åka dit, det är bara att fråga. Så har jag goda tips. Ja. Och några flygplan. Exakt. Precis. Du sa att folk måste känna och klämma på produkten lite grann. Ja, så exakt. Alla hör av sig till Tolga på LinkedIn. Och bara, jag behöver flygbiljetter nu. Ja, ja. Vad vill du sälja in till lyssnarna? Kärlek. Utav att vara snäll mot varandra. Ha respekt. Så som vi har på fotbollsplanen, men även liksom i ditt vardagliga jobb. Ha respekt för medmänniskan. Religion spelar ingen roll. Bakgrund spelar ingen roll. Spelar ingen roll vad du kan för språk. Men ha medmänsklighet, respekt är extremt viktigt. Och mycket kärlek. Snyggt. Det var för bra ord för att fortsätta diskussionen efter det här, eller? Tack för att jag fick komma, Thomas. Mycket trevligt. Det har varit riktigt kul att ha dig här, Tolga, verkligen. Turkish Airlines finns på Turkish Airlines hemsida. Ni har Instagram, misstänker jag, man kan följa. Ja, det har vi. Mm. Sen har vi en ny flygplats på gång också, så att ni får besöka den vid nästa färd via Istanbul. Och Bodrum lagom till sommar. Definitivt. Mm. Stor favorit. Och dig kan man connecta med på LinkedIn. Det kan man göra. Sen så kan ni ju såklart följa oss också på Instagram. Det får ni jättegärna göra. Och prenumerera på fler poddavsnitt här. Och ännu en gång, stort tack Tolga för att du hängde med här i loungen och att jag fick ta din tid. Jag vet att du har mycket att göra, så du ska få springa iväg. Tack, det är jag som ska få tacka. Det är jättetrevligt idag, verkligen. Du, jag kommer förbi och kolla på en av era matcher när ni är i division 6. Gör det jättegärna. Vi har en cupmatch nästa tisdag. Lite vart kyligt ute. Djursholms IP. Ja, där hörde ni. Vill ni se Tolga och sen massa jävla journalister och gamla spelare? Så är det bara att gå dit och med lite bengaler och fira. Djursholms IP. Ja. 20.00. Det är bra. Grymt. Vi stänger igen loungen. Tack och hej. Ciao. Tack. Ciao.